ladies and gentlemen. Mina damer och herrar, modigt till afton står barn. Alright. Föddes på 80-talet, typ i 90-talet. Då var man bara barnet eller kanske barnbarnet. Och inte alls intresserad utav morgondagen. Allvarligt, ja överhuvudtaget. Då var det Abbey Road, Huda och Rolling Stones. På grammofonen till dagen man flyttar hemifrån. Nu är det Evert Taube, Dylan och Crammon och Raining Souls. Så där med inspirationen kommer från. We say SL old school, baby like Frank and Sammy Davis. Singing the rain like King Kelly. No, I just can't believe what they say. But they tell me it was better way back in the day. Yeah, they say and sound old school, baby, like Frank and Sammy Davis. Singing the rain like King Kelly. No, I just can't believe what they say. But they tell me it was better way back in the days. Är inte den som strävar bakåt. Min svarta skor efter klockan 18. Jag köpte snicks för hända mitt gage. Andra hälften i madrassen i rädslan för att det kommer sen med damen. Är det så det kommer bli? Hagen och ingenting inuti. Med den gamlingen drömmer om jävlig och spelar bort personer på lopperi. Så är det villan och brillen. Ring brandkåren och ring polisen. Advokater, här är Jesus. Svariga inte minst är det polisen av mannen från Uncle, Garfunkel och Simon. Jag växte upp med 18 med Wolf och MacGyver. För jag var hörda pensionärer. Att allting var bättre för ditt band till och med vädret. They say and sound old school, baby, like Frank and Sammy Davis. Singing the rain like King Kelly. No, I just can't believe what they say. But they tell me it was better way back in the day. Yeah, they say and sound old school, baby, like Frank and Sammy Davis. Singing the rain like King Kelly. No, I just can't believe what they say. But they tell me it was better way